Det är ingen hemlighet att jag skulle vilja att varje skola var ett bildningstempel och att eleverna får kliva in där och bilda sig och i meningen bli där de vill bli. Drömmar ska väckas, drömmar ska förverkligas, de ska få möjlighet att uttrycka sina olika identiteter. Och det här är ju bara början, för bildningen tar ju aldrig slut. Vi talar ju om en bildningsresa, men den måste ju börja i skolan. Alltså när man pratar om bildning så finns ju tre tidsperspektiv. Det finns ju ett då. Man behöver ju ha kunskap om hur samhället har utvecklats och formats och vad som har påverkat människor över tid. Och man behöver också ha kunskaper om nuet. I vilket samhälle lever vi och vad står vi inför för utmaningar? Vad krävs för att vara medborgare i ett samhälle idag? Men det finns också det där framtidsperspektivet. Vad behöver jag för att kunna leva ett liv och ta ansvar som medborgare? Och vad är det problem för problem man kan behöva hantera som man måste ha beredskap att hantera och möta? Så att bildning för mig innehåller både ett individuellt och ett kollektivt perspektiv och som sagt var ett då, ett nu och en framtid. Vi lever ju en tid som kännetecknas av segregation skulle jag säga. Utifrån olika perspektiv. Och skolan har ju ett viktigt uppdrag att göra vad man kan då för elever ska dela erfarenheter. Och få en gemensam kunskap, en gemensam förståelse med sig ute i livet. Och då är det ju bekymmersamt då att det är olikvärdigt vad gäller då tillgång till lärare som gör en jätteviktig uppgift att ge eleverna de här kunskaperna och de här värderingarna som då skolan också har ett ansvar för att gestalta. Men också då ett problem om tillgången till kulturarvsinstitutioner ser så olika ut så att en del elever får det och andra inte. Och det är klart att man kan, vilket en del av kulturarvsinstitutionerna gör, då, ha en uppsökande verksamhet för de elever som inte kan komma till en kulturarvsinstitution. Man kan naturligtvis jobba med hjälp av digitaliseringen för att möjliggöra för fler skolor och fler elever att ta del av det som kulturarvsinstitutionerna har att erbjuda. Så att det är möjliga vägar att gå. Jag skulle ändå vilja lyfta det som jag tror är det viktigaste här. Och det är ju lärarens kunskap, lärarens kompetens. Alltså min erfarenhet säger mig att de lärare som är väldigt kompetenta och kunniga och kan sina ämnen och är engagerade i sitt ämne och i sin undervisning, de tar nog del av kulturinstitutioner och kulturarvsinstitutioners erbjudande på ett annat sätt än de elever som kan, eller de lärare som kanske då inte har den här ämneskunskapen och inte det här engagemanget i sitt ämne. Så att en nyckelfaktor är ju ytterst att vi har lärare som ser möjligheter och också förstår värdet av att elever får ta del av annat än det som skolan kan erbjuda. Så att om man ska lyckas här, och det är ju vår gemensamma ambition att lyckas i meningen att fler elever ska få ta del av det som inte skolan kan ge eleverna, det som kulturarvsinstitutioner kan ge eleverna, då är det allra viktigaste att vi har kunniga, kompetenta lärare som förstår värdet av att elever får del av detta och som också har kunskap om vad det finns för olika kulturarvsinstitutioner och vad de kan erbjuda. Om vi nu ska tala om begreppet livslångt lärande så ska vi också då komma ihåg att också lärare ska gå ett livslångt lärande. Så att det är inte säkert att allting måste rymmas i själva lärarutbildningen, utan sen ska ju lärare kontinuerligt kompetensutveckla sig. Och det sker ju i stor utsträckning, man har ett kollegialt lärande. Så att där är ju en fråga att besvara, hur kan kulturarvsinstitutionerna komma in i lärarnas mer kontinuerliga och regelbundna kompetensutveckling? Hur kan man organisera för en form och ett innehåll som gör att
läraren över tid och får en fördjupad kunskap om vad kulturarvsinstitutionerna kan erbjuda. Det var några saker i rapporten som jag tyckte var särskilt intressanta. Bland annat så säger rapporten att det finns två slags lärare. Det finns säkert flera slags lärare, men en grupp lärare då som ser besök på de här på museer då, så, som någonting som ska leda till att eleverna lär sig någonting. Och en slags lärare som då ser det som någonting roligt och lustfyllt. Jag måste säga att jag inte självklart tycker att det ena är bättre än det andra. Och jag tycker också att ni problematiserar det här lite grann i rapporten. Om man ska lära sig någonting så underlättas ju det om man tycker att det är lustfyllt. Och jag vill verkligen betona kulturarvsinstitutionernas betydelse av att väcka intresse och väcka lust och ge eleverna det där som de faktiskt inte kan få i skolan och kanske inte heller hemma. Det vet vi ju att när vi tittar på elevers hemsituation så finns det föräldrar som tar jättestort ansvar för att eleverna ska lära sig och få ta del av kulturarvet och göra massa spännande erfarenheter. Och så finns det elever som inte växer upp i en sån hemmiljö, så att skolan ska naturligtvis ge elever det som de inte kanske får utanför skolan. Men kulturarvsinstitutionerna ska kanske ge det som eleverna inte kan få i skolan. Så därför kan jag nog tycka att inte kulturarvsinstitutionerna i för stor utsträckning ska ha det här pedagogiska fokuset. Jag tänker att skolan och lärarna tar ansvar för att man jobbar målstyrt och att man jobbar utifrån kursplaner. Sen är det ju inte fel om kulturarvsinstitutionerna har någon kunskap om vad syftet är med ett ämne eller vad det har för centralt innehåll. Men jag tycker det viktigaste är att eleverna väcks utifrån ett intresseperspektiv eller lustperspektiv. Det vill säga att de får någonting som de inte kan få i skolan. Och digitalisering är ju jättebra, det har vi ju sett nu under våren och också under hösten, vilka fantastiska möjligheter digitaliseringen ger då för skolan. Gymnasiet ställde ju om från en dag till en annan och gick ifrån klassrumsundervisning till digital undervisning, och det var ju fantastiskt. Men vi är ju alla överens om att det allra bästa är om elever och lärare möts och att undervisning kan ske i skolan. Och jag förstår att man på kulturarvsinstitutionerna gärna vill använda sig av digitala hjälpmedel. Och det ska man nog göra. Men återigen, det är något helt annat. Och att på plats få del av det kulturarvsinstitutionerna har att erbjuda. Att möta de här, alltså verkliga artefakter. Kanske inte känna på dem, det är väl min erfarenhet att museer inte gärna vill att man petar på sakerna. Men man får i alla fall möta dem och se dem och förstå att det finns en historia. Det finns någonting som har format oss och som påverkat oss. Det finns på riktigt. Och det där är jag också noga med att betona, att vi måste visa eleverna att det finns någonting på riktigt. Någonting som är sant. Någonting som är verkligt. Att gärna använda sig av digitaliseringsmöjlighet, men absolut inte ersätta den fantastiska möjligheten att faktiskt kliva in på ett museum och ta del av de här artefakterna eller konstverken eller vad det nu är. Ni har ett intressant avsnitt i rapporten är ju också den här nordiska utblicken när vi tittar på hur andra nordiska länder gör. Och jag måste säga att jag är lite attraherad av den norska modellen. Där man ju faktiskt tar ett ansvar, för det lyfter ni som ett problem då, att det kanske är dålig styrning här. Det är ju inte bara den enskilda skolan som har ansvar för att elever får del av kulturarvsinstitutionen, utan det måste ju finnas ett ansvar på högre nivå, kanske på nationell nivå. Men också då på huvudmannanivå när vi pratar skolan. Och den norska modellen tycker jag är väldigt intressant. För där vad jag förstår de har ju fastställt att alla elever ska få del av upplevelser, kulturupplevelser. Det där tycker jag är lite attraktivt. Att varför har vi inte en sån ordning i Sverige? Att man helt enkelt bestämmer att ingen elev får lämna skolan utan att
har fått ta del av det som kulturarvsinstitutionen har erbjudit. Det är en garanti. Det säger man i Norge. Vi vill garantera att alla elever får del av det som kulturarvsinstitutioner har att erbjuda. Och det borde vi kanske ha i Sverige också.